Välkomna till Tanser Talks. Det är jag som är Johan. Idag har jag med mig Jonas. Berätta, vem är du och vad brinner du för? Ja, hur långt ska jag dra det? Men en 2 meter lång dalmas, okomplicerad. Nej, men jag har en podcast där jag intervjuar äldre människor om deras livshistorier och livserfarenheter. Och det har mer blivit ett samhällsprojekt där jag lyfter fram de här både i poddformat och även genom sociala medier. Då. Och så det är flera hundratusentals människor per säsong som tar del av vad de äldre har att lära oss. Är det något särskilt du kan dela med dig där? Jag kan förstå att det är många dimensioner och lager i den diskussionen. Men... En del som faktiskt har slagit mig, det är likheten mellan barn och äldre. För barn i sig är så pass oformade och vågar drömma stort utan att tänka på vad folk runt om dem ska tycka och tänka. Och samma likhet har jag bland de äldre. De vågar drömma och vågar sätta drömmarna till verklighet. Jag har träffat gäster som är över 80 år gamla och börjar gå på teater, alltså skådespelare. Jag tänker att ofta när vi pratar om välfärdsteknik så är det hjärna, hjärta, ryggrad. Det vill säga att det vi gör, det ska fungera, det ska vara tryggt och det ska skapa en självständighet bland de äldre. Och sen när du och jag pratade tidigare idag så var du inne och nämnde det här med hur viktigt det är att ta hand om varandra, vara ärliga mot varandra och älska varandra. Och att det är den bilden du får av många av de äldre. Jag tyckte bara att det gjorde ett väldigt starkt intryck på mig. Och det tar jag också med mig i det dagliga arbetet som vi har på Tunnstan. Där vi har vår trygghetstal i Örebro. Vi tar emot närmare 11 000 samtal varje dygn. Ungefär 50% det är kopplat till ensamhet. Det vill säga att våra äldre hör av sig för att fråga vad är klockan, vad är det för väder idag, bara för att få en mänsklig kontakt så att säga. Känner du också av det när du möter de här äldre i din podd? Ja, alltså verkligen. Det är någonting som har kommit till mig under resans gång, hur utbredd den här ofrivilliga ensamheten är. Det är en sak att vilja vara ensam, men att vara ofrivilligt ensam är enligt forskning lika skadligt som att röka. Och det är över 300 000 människor i Sverige som är ofrivilligt ensamma. Det är en väckarklocka om hur otroligt viktigt det är att vi lyssnar, att vi är medmänniskor och tar oss tid till att lyssna till de äldre och att med den tekniken ni står för också möjligt på ett digitalt sätt nå ut och krossa den här ensamheten, för att det är ett samhällsproblem på riktigt och det säger även era siffror. Nej, men det viktiga att förstå är att de här äldre är ju pigga på livet och de vill fortfarande leva. Men det finns käppar och hinder runt om dem som vi behöver bryta. Genom teknik och genom att sträcka ut en hand och vara där som medmänniska. Ibland ska det bara handla om att lyssna, att finnas där. Och det är så mycket, många fina eldsjälar inom äldreomsorgen som gör det här dagligen. Men det är viktigt också att förstå att man gör skillnad på riktigt genom att bara lyssna. Tycker det är så härligt när du säger just det här, gör skillnad på riktigt. När vi pratar om våra larmoperatörer på Örebro, som då tar emot de här 11 000 samtal per dygn. Det som driver många av dem att komma till jobbet är just det att finnas där för någon, kunna skapa en trygghet, kunna skapa en delaktighet. För det är tydligt att det är en stor ensamhet. Du som har tagit del av alla de här livshistorierna och gjort de här intervjuerna. Är det någonting du kan förmedla till oss och våra lyssnare också vad vi kan ska med oss framåt? Vi måste ju liksom leva här och nu, framförallt ta oss tiden medan vi fortfarande har dem nära i livet. För en dag är det för sent. Och den påminnelsen får jag i stort sett i alla samtal med de äldre som jag har. Stort tack Jonas.